we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho. Loves in here. Vi är like ordently pirate farmers. Pervert, det är vi där. Tänk om kick för den mocka kunna. Love is empty. Ah, come. Oh ja, jag ska köra det fram. Move it. Yeah. Move it. Se vad kan det stå? Jag är igång till cykeln. Du borde nog just kunna testa att utla rymma för det. Kan heter du kan inte grisen Esbern, they are moving away. Oh! Yeah, that looks like it was the thing to bring up. Oh. No shit. Och spreken. Jag tror jag sprek. Allt är näka spreka. Allt. Alltid när jag med. I am moving in. Okay, bitch. Grisen den ena skickar sig väl. That was in the air, bro. Nej, titta han för överallt. Yeah. I'm put out of this shit. I'm fucked. Du vill skriva? Ja, vad är det ska? Do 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 do. No, Druncher, ska vi se till en där? Ja, comment update. Wait, vad menar du ska få till netter nu? Nej! Jag menar Simon, Okay. den är not... If you insist. Okej. Va? Kan... Då så ska jag fatta allt att vi låt Jordan ner. Kel! Så jag till dig så säger någon man är. Gosse... Kat... H. Vi ska alltid göra en halv turn för det här inte kommer upp. Hej Enderman. Tar jag köpa er mot dig med några armor här. Jo, kom så. Nu får vi fuck. Läget nu, ser det? Ja, det Så jag går bra. kan inte där. Så just. Ja. Bye. Esbern, tog med alla jävla mål. Okej? Jag färger upp i Super Captain Och Sweet där Deluxe. med mot Esbern. Där med med mot först. Ja. Vad på det? Nej, det är Ash. Ja, alltså. You've medicine like a man. Kan du? Hej Berkonda. Okej. Bye bye. Du har bara på egentligen med svänk. Okej. Jag tar då äntligen ut medicin. Ja, nu kan du skoga täga då. Ja, I'm watching Guardian. Ja. Kom nu. Exercise. Hoppa. Hoppa. Nej, jag var hemma sprinta. Wow, det hackar rätt lite på. Esbern, den något om huset. Ja, innan så var det där lite hus. Vet om natten då. Där pintar lite. Smäcka hörna. Ja, det vill gå någon för just to be sure on Jerry to die by. Sprite eller brottet.
You're din tränare. I'm your coach, man. I'm the coach. I'm the couch. Couch. Så nice! Yay! Esbern, Ja, och då så ska är man det switcha dere medisin. Og så... Anna... Nej, Esbern, du skal ikke gjøre det her. Du skal äta til medisin. Nu är det bara By the way, kontroll. Katniss inte att det för det blir en svörre. Just det, till matten. Ät ut medicin. Kursen avka. Ah, nej. I'm scared shit. I don't like medicine. No lies. See? Go to sleep now. Not. It wasn't that Så bad. där ränkte svär. Du utlär det var inte smakar det då. Skvätt. Nej! Men, Nej! Esbern. Kannibal. Kan Du ska köra av honom. Du nöjst ska då vem jag så in. hej! Ew! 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 Nej! Oh, disgusting, bro. Så Så jag bara spojar allt kalv. Okej, let's check the sova då. Är switch my. Ja. Yes. Nej! Good night. Good night. Men vad ha ha ha. Inte Mew, men Tish Pokémon. Sova det. Ja. Du ska lägga Hej! en video. Får jag ta för er? Who is that man? Han är på ett 8 för det. Spudge. Han är på ett 8 för det typ. What the hell? What an unexpected turn of events. Square. Han är på ett annat hus nu. Hinner med det. Han stannar till en T8 för det. Shit! Åh. Jag ska inte bara kunna snäcka här som kan. Stänga till honom igen. Fy jag har suttit lägg. Han är brösta. Nej! Ja! Nej, säg det! Sänk det! Cat Navigator! Han tror Navigator. No, that was complete turn off. Gott nog. Det är så bävligt att sova. Så bara titta med sin som om man var på en väg, Esbern. Yeah, Esbern. See what you have done. This is what happens when you don't eat your medicine. No, hade jag synd så kraschade servern så jag kunde mista den. Det är en just för. Kvätt. Esbern teach det. Ja, katt. Ja, jag tycker någonting. Jag tycker hatta. Jag tycker... Kan jag tycka? Jag vet inte, men okej, tid. Vi nöjer oss. Alltså, jag vet inte. Han bokstavligt talt Trap Navigator. Jag har inte pocket. Det ena som vi tar efter Simon. Det ena som vi tar efter honom. Då ska jag aldrig få begräva han. Vi när oss begrav. Är det nog inte... Och så efter Creeper ska känna att jag är en choklad. Fick slash efter Simon. Det var bara Esbern, efter. ett man inte Det starta enaste är respektfulla grävstegen. You do the honors. Simon. Dude! You do the honors. Det ser inte på att gröna någon. I'll miss you, Navigator. He was a fine... Alltså katt, hej då. Kom kräv. Puss skål. Nej, Esbern, icke! Katt, Det är så där. rest in peace. Åh. Nej, det får göra det så.
Some trash can if someone not important. Ah. I feel so bad. No. Kom ner och känna mig i min pratrum. Ja, men jag var lycka och sett att köra då. Vad är det? Au! Hej Simon. Jag tror släck prata med. Ja, på igen. Nu kommer jag känna mig. Jag kommer åter. Känns som respekt nu. Där. Det kommer dit. Jag kan nog göra en väggar för skeletton så. Shit, det där var yes. Okej, hur ska jag så? Ja, är han så 31 TNT? Yeah. Oh, fuck you, bro! Esbern, han köpte på ett dragon! Hvør? The evil bastard! Kom på här Simon! All aboard! Alright. Nej, inte här. Jag ska just stiga på sjö så att allt kommer komma upp och ner. Gustav. Jag är färdig bara upp. Alright. Kan jag? Han var här i det. Disrespectful bastard alltså. Han är uppe i fjällen här. Kan helvete? Han rakte det. Kan jag göra? Han fjällen där uppe, träden här. Det är så tjoga. Vad är det? Vad är det? Okej, då rakte det. Damn, son. Och nu går Go, på en Captain. Creeper. Hey, God, man. Can't nu? En creeper. Ja. Vad ska jag göra? Alltså han är förtjänt att Jag är inte att finna han. And if something's hard to do, then don't do it. Ja. What? Du ska inte vara elektrikiller. Nå. Kan du göra som navigator? Vi kunde cykla och göra sheep eller något. Wow, det är så cool ut där uppifrån. Esbern, hjälp mig! Cash du. Oj, jag får Jan. Dräp han för med Simon. Han kan inte What if I stå can't? What if he's... What if he is immortal? Esbern, du får ni han! Nice, Captain. Då? Yeah, I'm to a flick, va? No. Fucker. Go away! And Go. never come back!